roll om solen skiner, jag hoppas kunna sprida glada miner. Det spelar ingen roll om det regnar och åskar, dags för en ny video av Pokémon Oscar. Pokémon. Hej och välkomna ska ni vara till Pokémonmästarna. Det är Pokémon Oscar här igen och idag så ska vi ta och öppna en Elite Trainer Box Sun and Moon Guardians Rising. Jag kan för övrigt tillägga att det här är första Elite Trainer-boxen jag någonsin öppnar, så det är ju, oj shit, så det är ju ganska historiskt ändå. Där ställer vi den, och den där har ju liksom väldigt cool artwork på insidan, så jag kanske tar isär den där och sätter upp den på väggen eller något. Vi får se. Och som ni förmodligen vet så gjorde ju Primus en öppningsvideo på en sån här Elite Trainer-box ganska nyligen. Så att ni vet ju redan vad som finns i, så vi behöver ju inte gå in jättenoga på just det. Däremot så ska vi försöka få bättre puls än Primus. Om ni inte minns det så fick han en Full Art Trainer, en Toxapex GX och två Holos. Så vårt uppdrag idag är att få bättre. Och det här är alltså, det här är ingen seriös liksom så här att vi ska slå honom, utan det var lite kul liksom. Vi ska se om vi får bättre eller om han får bättre. Oj, herregud vad grejer det var i den här. Oj. Ska se, då har vi såna här dividers. De har ni ju redan sett. Och så har vi GX-bricka samt poison och burn counters. De har ni redan sett. Tärningar. De har ni redan sett. Och sleeves. De har ni redan sett. Väldigt nice. De här ska vi använda nu ifall vi får någonting väldigt bra. Och så har vi en bunt med energikort. De har ni redan sett. Kodkortet behåller jag för min egen del. För jag spelar ju TCG online nu för tiden. Jag heter Turtle Farm där om ni vill lägga till mig och möta mig någon gång. Slivsen har vi där ifall vi får någonting bra. Och här har vi då alltså våra 8 stycken booster packs. Så jag tänker att vi helt enkelt drar igång med en gång. Ska vi se om vi kan få lite first pack magic, så att säga. Det här är för övrigt de första Guardians Rising-paketen jag öppnar. Och förmodligen de sista också. Så jag hoppas verkligen på att vi kan få någonting extra kul. Åh, nej. Alltså det finns många sjukt snygga artworks i det här sättet. En Victory Bell. Då går vi vidare då. Mudbray, Vanillity, Gligar, Litwick, Clefairy, Metallenergi, Max Potion, en till Tentacruel, Lampent, Cottonee och... Ohohoho! Ja då! Yes, vad nice! Det här är en av de få... Eller få... Det här är en av de GX-korten jag faktiskt helst vill ha. Det var ju sjukt nice. Då tar vi och öppnar sleeves-förpackningen. Jag var nästan lite orolig i förväg om jag ens skulle behöva få användning av de här. Men det fick vi ju nu tydligen efter bara andra paketet. Grymt. Åh vad nice. Den får Blastoise hålla i där. Nice. Vi går vidare. Än har vi, vad blir det, 6 stycken paket kvar att gå igenom. Fletchling, Alolan Geodude, Barboach, Rockruff, Clefairy, Fire Energy, Machoke, Altar of the Moon, Choice Band, Mallow och en Oricorio. Vi går vidare. Vi bara sliter upp. Alltså, ni har väl förmodligen sett så många openings av Guardians Rising vid det här laget. Så jag tänker att det är väl ingen idé att dra ut på det. Nu ringer det på dörren. Jag vet inte riktigt vad som hände med kameran här, men jag öppnade ett paket i alla fall och fick ingenting egentligen, så att... Eller jag har en Talon Flame fick jag, men det är ju typ ingenting. Fletchling, Machop, Phantump, Barboach, Carvana, Lightning Energy, Alter of the Sun, Alolan Graveler, Mallow, Field Blower och... Oh, jarra! Nej! Och så lägger kameran av när vi får liksom så här grymma puls. Yes! Drampa GX. Då är vi uppe i 2 GX:ar nu alltså. Slivar vi den. Alltså kameran dör hela tiden. Det beror för övrigt på att kameran är för bra.
Alltså, nu är inte den här kameran superduper bra, men anledningen till att kameran dör hela tiden är för att kameran är bättre än vad minneskortet är. Minneskortet hinner inte riktigt med att skriva datan, så då stänger den av sig istället. Patriot, Gligar, Bellsprout, Cottony, Alolan Sandshrew, Energi, Sudowoodo, Fieldblower, Joyce Band, Petit Tillytli och en Heliolisklisk. Jo, i alla fall, alltså kameran är ju ganska bra och minneskortet är inte alls speciellt bra. Men det är bara det att ett tillräckligt bra minneskort kostar typ 500 spänn. Och jag är inte jättesugen på att lägga 500 spänn på bara ett minneskort liksom. Det är Martins favorit. Det är jag i alla fall inte jättesugen på. Så vi får väl se om jag fortsätter att traggla mig igenom en kamera som avbryter hela tiden. Eller om jag faktiskt lägger ut sådana pengar till slut på att köpa ett minneskort. Ja. Då är vi inne på absolut sista paketet här nu. Känns i Alolan Vulpix, Pancham, Gothita, Litwick, Energi, Brooklet Hill, Glissor, Altar of the Moon, Garbodor och en Sharpedo. Ja, ja, en snabb recap här då. 2 GX-ar, inte en holo, ingen full art, ingen hyper rare, ingen trainer full art. Men jag är hyfsat nöjd ändå, alltså jag fick Metagross. Det var ett av de korten jag verkligen, verkligen ville ha. Men det var faktiskt allt för den här videon. Ni får ha det bäst tills nästa gång. Och om ni spelar TCG Online, glöm inte att lägga till mig helt enkelt, så kan vi ta någon match någon gång. Jag heter återigen Turtle Farm där. Och, men det var det. Tusen tack för att du kollade på den här videon. Lämna jättegärna en like om du tyckte om den. Och så hörs vi nästa gång helt enkelt. Hej då! Metagross! Drömpar!